Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. Ska gå igenom avgifter. Ingår i ränta och amortering då. Det är det sista egentligen och sen index också. Men i den här serien egentligen är det mest om ränta, amortering, avgifter egentligen. Men vi ska titta på begrepp som vi tycker eller boken tycker att ni måste kunna. Ordet kredit till exempel. Ett lån eller en möjlighet att låna kallas kredit. Så varje gång ni lånar någonting till mamma eller till kompisar så har ni fått kredit. Så avgifter, priset på en kredit är utöver räntan. Även olika typer av avgifter. Uppläggningsavgift till exempel, aviseringsavgifter till exempel. Det är inte så ofta med aviseringsavgifter nu för tiden därför att man kan välja e-post till exempel. Men uppläggningsavgift fortfarande förekommer till exempel när ni ska teckna nytt abonnemang till exempel. Effektiv ränta som vi ska gå igenom lite utförligt lite senare. Det står här det finns ett jämförpris på krediter som kallas effektiv ränta. I den är alla räntekostnader och andra avgifter man ska betala omvandlade till en genomsnittlig årsränta. Så kom ihåg, effektiv ränta är mycket annat än att tänka på årsränta. Det är två olika saker. Saker är det. Så snabblån är sms-lån eller mobillån. Är en kredit där låntagaren snabbt kan låna mindre summor. Det är mycket nu för tiden. Vanligtvis mellan 1000 kronor och 3000. Jag tror det finns till och med 10 000 nu för tiden. Så lånetiden är kort, ofta 30 dagar. SMS-lånen sägs vara räntefria men avgifterna kan enligt Konsumentverket motsvara en effektiv ränta på 700-800%. Nu kommer det igen effektiv ränta. Ska vi titta på ett exempel här nu då? Här. Signet har ett snabblån på 2000 kronor. Lånetiden är en månad och avgiften är 300 kronor. Ska vi titta på frågorna där, vilken månadsränta motsvarar avgiften? Det är bara avgift vi har där. Vi har ingen ränta egentligen. Men egentligen, den avgiften motsvarar räntan också. Så kan vi använda fortfarande min triangel där. Räntan är lika med, räntesatsen är lika med ränta dividerat med kapitalet då. Ska vi prova. Där vi A där, då får vi 300 dividerat med 2000. Så om jag ska dividera båda led med 220, med 20 då, så får jag den 30 dividerat med 2 är 15. Den, så 200 dividerat med 2 är 100, så har jag 15%. Det är månadsränta. B då, så har vi vilken årsränta motsvarar avgiften om den är lika stor varje månad. Så har vi 15% multiplicerat med 12. Så har vi 150 plus 30, 180%. Hur gjorde jag så 150? Nej, 15 multiplicerat med 10. Ni får inte använda mina räknare så ni kan göra den här. Så 15 multiplicerat med 2. Så har vi, det blir 12 då, så har vi 150% addera med 30%. Så fick jag 180% då. Jag ska gå igenom effektiv ränta. Därför det är många av mina elever har lite problem med det. Så går jag igenom. Tänk att ni har inte betalat. Så har ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 på ett år till exempel. Så har ni fortfarande 2000 som är återstående. Och ni har årsränta för 180. Till exempel, eller månadsränta som är 15%, 2000.
multiplicera med 0,15. 15 menade jag. Så får ni 1% är, 10% är 200, så 5% är 100, så 300 är det. Så för att betala är det 2000 och därmed 300. Så är det 2300. Så om ni har struntat i att betala så har ni större där nu. Så om ni fortsätter här nu då, 2300. Det blir 0,15. Så får vi, ska vara F4. Oj, förlåt. Det blev för häftigt ljud där. Så 2300 multiplicerar med 0,15 så får vi 345. Så vet ni att nästa att betala är 2300. Och därmed 345. Så har ni 2645. Så blir det ännu större. Jag ska pausa. Jag ska bara fylla i alla. Så att vi kan se sen. Vad blir det effektiv ränta. Nu har jag fyllt på allting nu då. Som ni ser här nu. Så struntar mig när ni betalar. Så i tredje månaden så betalar ni. Eller ni har redan lån. Betala skulle jag inte att betala. Betala skulle det. Och jag har gjort den till månadsränta. Så ni har lån för 3498 istället. Nej, det är fjärde månaden. Tredje månaden är 3041. Så fortsätter den där. Så blir det högre och högre och högre och högre. Till sist, efter ett år så får det här är ditt lån redan. 10700,51. För man räknar förändringen nu då. Förändringen. Är lika med skillnaden mellan dem. Så har ni 10 000. 10 000 minus 2 000 då. Så får vi 8 700,51. Där är skillnaden. Så 8 700,51 dividerat med gamla värdet. Så har vi 2000. Så har vi 8700,51 dividerat med 2000. Så har vi 434,35. Multiplicerar vi det med 100% så får vi 435%. Det vill säga effektiv ränta är 435%. Det är väldigt, väldigt dyr lån om man säger så. Effektiv ränta ibland är, ja, jag tror jag har sett till 20 till exempel. Det max som jag har sett i alla fall är 20. Inte mer än så. Så om ni lånar snabblån här som ni har gjort, då betalar ni 180 årsränta, 15% månadsränta. Men effektiv ränta, som inte ofta många tänker, är 435. Alltså det här räntan så här, om ni struntar i betalar, om du struntar i betala lånet. Hur man, det finns ett enkelt sätt att göra det också. Man kan ta nytt värde, alltså 10 700,51 dividerat med 2000 gammalt värde. Så får du 5,35. Multiplicerar du det med 100% så får vi förändringsfaktor som 535%. Och för att få förändringen då tar man bort 535%. Så det här med 100%. Och därför man får 435. Så det här är två olika sätt att räkna effektiv ränta. Men det finns också väldigt, väldigt annat sätt att räkna. Vi tar så här, effektiv ränta. Jag skriver här effektiv ränta. Så räknar man förändringsfaktor varje månad. Så har vi då 1, den här gången 1,15 upphöjt till 12 månader.
Så får vi 1,15 upphöjt till 12. Så fick vi 535 också. Procent. 5,35 eller 535%. Så ser ni också att det här är effektiv ränta som är förändringsfaktor just nu. Så det kommer du tillbaka till 435. Du behöver inte räkna den här som jag har räknat. Men man kan titta på effektiv ränta. Vi kan titta på några effektiv ränta senare också. Mm. Så ett annat exempel nu då. Ett lån på 6000 kronor ska amorteras på 3 år med lika stora belopp varje år. Räntan är 12%. Så har vi 1. Jag kan ta en annan penna. Så har vi 1, 2, 3. Och sen vi har summa där. Återstående lån. Det är 6000 först. Och 6000. Amorteringen är 6000. Dividerar med 3 år. Då har vi 2000 kronor. Amorteras på 3 år med varje år. Räntan är 12%, uppläggningsavgift 550 och avgifterna 40 kronor. Beräknas summan av de tre avbetalningarna. Så här nu då 6000 multiplicerar med 0,12. Så 720 tror jag. 6000 multiplicerar med 0,12. 720, ja. 120, därför 6 gånger 12 är 72, tänkte jag då. Kronor där. Här nu, att betala är mycket annat. Har ni 2000, alltså amorteringen, adderat med 550, alltså uppläggningsavgiften. Och sen, ni ska betala 40 för avgiften. Och sen, ni ska också betala 720 för räntan. Så har ni 2000. Addera med 550, addera med 40, addera med 720. Så får ni 3000. Första året betalar ni 3310. Andra året blir det mindre, därför ni har bara 4000. Du har bara lån för 4000. Så har vi 4000, multiplicerar 0,12. 48 är det ju. 12 gånger 4 är 48, så 480 kronor. Så här betalar du fortfarande 2000, adderat med 40, adderat med 480. Vad händer med 500 där nu? Uppläggningsavgift betalar man bara en gång. Därför det är singular där, inte plural. Uppläggningsavgiften heter det. Men däremot, avgifterna betalar man varje gång. Alltså den avi som du får. Du måste betala för det också. Det här är kronor. Så har vi 2000. Men det är många som väljer e-postavi nu. Så e-postfaktura. Så behöver man ingen avi-avgift. 2000. 520 kronor. Och den andra då, du har bara 2000 kvar. Så 2000. Det ska vara kronor där, kronor, kronor. Multiplicera 0,12. Det är 24. Så har vi. Vad blir det? 240 kronor. Så har vi 2000 där. Adder med avi. Adder med årsränta. 240. Och det sista. Gången du betalar är det 2000. Och där är det 40. Och där är det 240. 2280. Summan då. Så har vi. Och där är det 3310. Och där är det 2020. 8000. Dividerat med. 8000, vad har dividerat med?
8110. Vill man veta hur mycket är det har gjort? Så från 8000 så drar jag med 6000 dividerat med hur många procent har du betalat mer. Så kan du räkna på det här sättet också. Så drar jag med 6000 dividerat med 6000. Så du har betalat 35,2%. 0,352 kan jag skriva. Eller 35,2%. Och jag hoppas att ni har lärt lite grann om avgifterna. Ränta har ni lärt er lite grann. Om amorteringen har ni lärt er lite grann också. Eller mycket naturligtvis, inte bara lite grann. Mycket. Och jag hoppas att ni klarar det här också. Och lycka till i era studier. Vi ses i de uppgifterna som ni har fastnat. Jag kommer att gå igenom dem. Alla uppgifterna i boken också. Ha det bra.